Ditt första Stockholmsderby inför lite större publik, hur var känslan där ute? Bra! Eh, såklart att det eh, är kul att ha supportrar där och framförallt nu när man vill, vill testa dem också. Så att, eh, det, var, det var skönt, speciellt eh, få med lite, lite stämning på, på uppvärmningen när man kommer ut och, och springer där och får få se några, några av deras supportrar i ögonen och få höra några välvalda ord ord. Då blir man lite extra taggad Så att, eh, och det tycker vi visar de första fem minuterna. Det är, här tycker vi som tar initiativet och starten är vi väldigt nöjda med. Och så som matchen fortskrider, hur tycker du att eh, ni spelar? Eh, men vi tappar väl lite kanske efter 1-0 eh, samtidigt så det är inte att de pressar ner oss eh, utan eh, de får väl ett mål lite slumpartat. Eh, så att första halvleken är väl ganska jämn. Sen eh, tycker jag att vi får våra mål i, i rätt läge under hela matchen egentligen. Så efter 2-1 så så känns de inte farliga, det känns som att vi har bättre kontroll i andra halvlek. Vi snackade ihop oss lite och de hade väldigt problem att skapa bra lägen i andra halvlek. Det är väl egentligen bara när de kontrar på en, på en hörna som de kan göra mål. Utöver det så är vi, var vi livsfarliga på fasta situationer idag och såklart att Sebbes mål, det var oerhört viktigt. Du avslutade vid sidan, hur, hur känns det? Uh, Sirius nästa så leder man med en 4 så, så kan man vila lite. Uh, nej men det, det drog till lite i baksidan men det, det, det är kramp och det är inget annat. Så att, uh, såklart uh, hade det varit uh, varit match så, så hade jag inte bytt. Men såklart som jag sa innan så har man uh, tre bollar upp så, uh, så är det onödigt att ta någon risk. Hur kändes det då när slutsignalen gick? Uh, Nej men såklart, det blir, alltså vi visste ju att med tio minuter kvar så vi, visste vi att vi skulle vinna. Så att det, det blir inte den euforin som man kanske har när man vinner med målet. Så att, eh, men såklart, att det, var, det, var, det var en stark vinst. Och framförallt att äntligen få, få spela av de sista tio minuterna och veta att man kommer vinna match. Det var, det var länge sedan vi, vi gjorde det här, så att, eh, det, det var skönt. Vad rankar du den här på listan över derbyminnen? Eh, nej, men såklart en viktig match. De, de ligger för oss tabellen fortsatt, så, så att vi, vi behövde verkligen den här vinsten. Eh, sen så klart är det alltid speciellt att göra mål också. När, man, när vi mötte Bayern och vi var i ett, eh, låg, låg nere i skiten. Liksom. Så att det, var, det var också speciellt. Men eh, att, ja, jag menar, Djurgården är Djurgården och det är väl den största eh, fienden om man säger så. Då. så att, eh, ja, att vi har firat borta, det, det är mäktigt.